Hej Pelle, välkommen hit. Tack. Hur känns det att vara här på Livets Ord igen? Nej, men det känns fantastiskt roligt. Det var riktigt kul sist och kul att komma tillbaka. Ja, hur känns det att prata nu på Europakonferensen? Vad tror du blir för skillnad jämfört med tidigare? Nej, men det är väl lite mer folk. Folk är lite mer på kanske. Det var de då också, men liksom lite mer taggare och lite konferensstämning. Så det ska bli jätteroligt. Ja. Vad är det du kommer att prata om nu ikväll? Jag kommer att tala om detta med att låta tron få lite konsekvenser i livet. Liksom. Våra gärningar och våra handlingar och det vi gör kommer att handla mycket om evangelisation och mission och den här världen med evangelium och vår betydelse som enskilda för det. Ja, vad härligt. Vad har du för förväntningar nu inför den här predikan? Vad vill du att Gud ska göra nu ikväll? Nej, men jag hoppas ju att människor ska kunna göra en del nyprioriteringar. Man ska fatta en del beslut, våga lite mer än man vågar innan. Förstå sin egen betydelse om vi ska lyckas med det uppdraget både i Sverige och i världen att nå ut med det evangeliet. Så jag hoppas att i första fall människor kommer underfund med någonting okej. Lite till. Det tror jag de gör. Tack så jättemycket Pelle. Välkommen hit igen. Tack.